Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom talsystem med olika baser. Det är ett litet avsnitt i eran kurs i matet B och matet C. Men ja, det är viktigt kanske om ni bestämmer någon gång att ni ska jobba med om ni vill bli polis kanske. Att encryption kanske är bra att kunna den här. Jobba med datorer kanske är bra också att kunna den här. Inte bra, det måste ni kunna. Det handlar om binära tal också. Men egentligen vi ska inte hålla oss bara i binära tal. Vi ska ha olika baser så att ni ser hur det funkar. Den som jag ska titta först är från bas 10. 10 till bas 10. Den som jag vill att vi ska förstå först. Så om jag har 239, 10, eller 10, skriver de ord, men jag skriver i siffror här. Så att vi har bas 10. Det betyder vi har 2. Multiplicerar med 100. Därför vi har 200 där. Och därmed 3. Multiplicerar med 10. Och därmed 9. Multiplicerar med 10. Med 1. Egentligen den där. Sen skriver jag. Ja, jag skriver väl med 10 då. Det vill säga. Om vi ska ta potenser då, så det här är 10 upphöjt till 2, och därmed 3, 10 upphöjt till 1, och sen 9, och det är 10 upphöjt till 0, och sen 10 där. Adderar man allting så får man 239. Den som är viktigt att ni måste förstå är att ni skippar ingen exponent så börjar man hela tiden med 0, 1 och 2. Jag kommer att ge några exempel sen vad som händer när man, om det finns ingen senare. Till exempel här då så har vi 305 till exempel. 10 fortfarande så har jag 3 multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Och därmed, då blir det 0. Multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Och därmed 5 multiplicerar med 10 upphöjt till 0. Sen 10. Den som är viktigt, att ni måste kunna förstå att även det finns ingen som ni måste skriva ändå den nästa exponenten. Om ni börjar med 2, det måste kunna finnas 1 eller och 0 i äran. Och när vi har bas 10, vi kan använda dessa siffror. Som ni vet redan. Alla dessa siffror kan ni använda. När ni har bas 10, ni får använda 10 siffror. Har ni bas 9, ni får använda 9 siffror, alltså 0 till 8. Har ni bas 2, ni får använda 2 siffror, det är 0 och 1. Nu ska vi titta på olika baser från olika baser och sen omvandlar vi den till bas 10. Ska vi titta på de som ni har i er bok. Till exempel, vi först börjar med 1 1 0 1 1 2. Vi ska omvandla den till 10. Vad ni kan göra den här, det är multiplicera med 2 upphöjt till 0. Samma sak som vi har gjort här. Och den här multiplicera med 2 upphöjt till 1. Och sen fortsätter vi
Så om vi tar här 1 är 0, 1, 2, 3, 4 så har vi 1 multiplicerat med 2 för till 4. Addera med. Vad blir det? 1 multiplicerat med 2 för till 3. Addera med 0 multiplicerat med 2 för till 2. Addera med 1 multiplicerat med 2 för till 1. Och sen addera med 1 multiplicerat med 2 upphöjt till 0. Som vi har gjort här. Från 10 till 10. Vi har tagit bara den 3 multiplicerat med 10 upphöjt till 100. I bas 2 så har vi den här som är 2 upphöjt till 4, 10 000 tal på något sätt. Okej? Man är inte van att tänka på så. Så har vi, om vi multiplicerar den här nu, det här är 32. Nej, 16. 4 gånger 16. Inte 32. Addera med 8. Addera med 0. Addera med 2. Addera med, det här är 1. Kom ihåg det, det här är inte 0, det är 1. Basen 10. Så har vi 24 plus 3, det är 27. 10. Ska vi titta på 54, 7. 7, som ni har i er bok. Så den här är 5 multiplicerat med 7. Det betyder vår bas är 7 och 7 till 2. Varför det? Nej. Låt. Och 7 till 1 ska det vara. Adderar med 4 multiplicerar med 7 upphöjt till 0. Som ni ser här, det här är vår ental i bas 7 och det här är vår tiotal i bas 7. Så vi har fortfarande samma sak här. Ental, tiotal. Och då har vi 10 nu. Så har vi, den här är 35. Och därmed 4 i 10, bas 10. Så har vi 39 bas 10. Som ni ser här, jag har mindre när det högre bas, det mindre siffra som finns i den här. Som ni ser här. Ska vi titta en gång till? 1, 2, 0, 1, 3. Så har vi en tal, tiotal, hundratal, tusental. Så det betyder vi har 1 multiplicerat med 3 upphöjt till 3. Det är vår tusental. Adderat med 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 2. Vår hundratal i basen 3. 3, inte taj. Serial taj. Och sen 0 multiplicerat med 3 upphöjt till 1. Addera med 1 multiplicerat med 3 upphöjt till 0 och sen 10. Så har vi, den här är 27. Addera med 9, 18. 18. Därför det är 2 där. Addera med 0, addera med 1. Därför vi har, det här är 1, så 1 multiplicerat med 1. 10. Så 27, 35, 36. 36. Nej. 30, 40, 46. 46, 10. Så, vad det är viktigt att ni måste kunna från olika baser till bas 10. Ni följer samma sak som bas och bas, men ändrar ni de baserna. Här bas är 10, därför vi har bas 10 där. Men om ni har bas 2, bas är 2. Som ni ser. Och sen multiplicerar ni in 7, så vi har använt bas 7. Där är en tal, tiotal i bas 7. Och 3, så har vi tusental. Hundratal upphöjt till 2 som vi har gjort här.
tiotal och ental. Och jag hoppas att ni klarar det. I min nästa, jag ska bara ta fram. Min nästa är från bas 10 till olika baser. Det är den som jag går igenom i min nästa genomgång då, nästa video. Vi ses då!